är det nu. Atmosfären var på topp, men tyvärr som ni ser, vi ville ligga och njuta av atmosfären bara och få den här perfekta starten på Stockholms derbyfotbollen 2011. Men istället så eldas det som aldrig förr på AIK-läktaren vad det gäller bengaler. Och det är ju otillåtet, det finns ingen som helst dispens för de här bengalerna. Och då är reglerna så att om rökutvecklingen blir stark, och det är det minsta man kan säga här, då ska spelarna omedelbart lämna planen. Och det är så tråkigt att när en hel säsong ska starta och alla vet precis vad som gäller, att det ska bli så här. Djurgårdspubliken, ja, där, även där är det igång nu. Full rökutveckling med gula som lugnt i övrigt, förutom att det ser ut som det gör här bakom. Ni ser själva. Vi är så laddade, vi vill spela fotboll. Ja, nej, men det var ju, alltså, du snackade om sången. Sången fanns ju där. Ja. Men tyvärr så kom det här andra också. Och tyvärr också så är jag inte direkt överraskad heller att det skulle kunna komma in de här grejerna. Även om jag har förstått saken rätt att det har varit extra koll på efter den här typen av eldar. Att man inte ska kunna ens kunna få med sig dem in. Men tydligen så hjälper inte det. Det har ju varit ganska kraftfulla manifestationer på sistone som jag var inne på. Att nu ska det bli ordning och reda på derbyfotbollen i Stockholm. Det var ju ganska tufft fjolår med en hel del stök. Så började det så här. Lasse och Jens, ska vi höra vad ni säger också från kommentatorspositionen om den här starten på det här derbyt som inte blev så som vi ville.